Hej, vad kör du i helgen? Vi tänkte samlas med gänget hos Jonas. Hans föräldrar är borta så vi ska ha bastukväll. Hänger du på? Ja, ah, kul. Jo, jag kommer igen med. Vi syns då. Vad kul att bli bjuden. Jag har aldrig varit på bastukväll förut. Undrar vem annan som kommer. Jag undrar om den söta rödhåriga tjejen kommer vara där. Men vänta lite nu. Bastukväll. Betyder det att folk kommer vara nakna? Eller brukar de ha simkläder på sig? Jag känner ju dem inte så bra så jag vågar fråga. Vad nollot. Jonas är ju ett år äldre än mig. Undrar om han och hans kompisar har kommit längre i pubertetsutvecklingen än jag. Tänk om de andra killarna är mycket mer välutvecklade än jag. Och tjejerna säger det. Då kommer jag ju aldrig få en flickvän. Åh nej. Jag kan föreställa mig en miljon sätt det här kan gå fel på. Kanske jag kan istället säga att jag plötsligt fått en mystisk och väldigt smittsam sjukdom och inte kan komma. Eller att min hamster har dött och jag måste fixa en begravning åt den. Att man blivit bortrövad av utomjordingar är väl också en rätt logisk orsak till varför man inte har tid att komma på bastukväll. Fast, nej. Å andra sidan känns det inte alls bra att ljuga. Och sällan blir det väl något bättre av det heller. Att den rödhåriga tjejen skulle få upp ögonen för mig börjar kännas ungefär lika sannolikt som att jag skulle hitta en enhörning på min bakgård. Men hej, nu vet jag. Vi hade besök i skolan förra veckan av ungdomsportalen Decibel. Och det berättade om sin anonyma frågetjänst Våga Fråga. Kanske Decibel kan hjälpa mig. Hej, här är informationssidor. Men jag tror ändå jag vill ställa en helt egen fråga. Ja, här. Ställ en fråga. Hej Decibel. Jag har blivit inbjuden till en bastukväll i helgen. Och jag skulle vilja fara på den eftersom jag är rätt ny i min skola och inte har så många vänner där ännu. En tjej jag är intresserad av kommer antagligen också vara där. Grejen är att jag är jättenervös för om de andra har kommit längre i puberteten än jag själv. För många av dem är ett år äldre än jag. Jag vet inte om de brukar ha simkläder på sig i bastun eller inte. Jag har fått hår vid min penis, men det känns inte som att jag har hunnit växa så mycket och jag har komplex över det. Hur stort är normalt att man har? Tänk om jag får stånd eller något i bastun. Hur ska jag undvika det här? Undrar om det har svarat ännu. Hej. Det känns säkert både roligt och spännande med bastukväll. Och jag tycker absolut att du ska gå. Eftersom det kan vara ett bra sätt att lära känna dina nya kompisar bättre. Med tanke på den åldern ni befinner er i så kan det finnas väldigt stora skillnader i hur långt man har kommit i sin pubertetsutveckling. Du skriver att många av dem är ett år äldre än du, men det innebär inte automatiskt att de alla skulle vara mer utvecklade ändå. Eftersom det är väldigt individuellt. Alla människor utvecklas enligt sitt eget mönster och mot sitt eget mål. Just därför att puberteten ser så olika ut från person till person så finns det egentligen inte några siffror på vad som anses vara normal penisstorlek för en tonåring. Men för en vuxen finländsk man är genomsnittsstorleken runt 14 cm. Så du ska inte jämföra dig själv med någonting som du kanske har sett på film. Om du inte känner dig bekväm med att fråga de andra hur de brukar göra så kanske du för säkerhets skull skulle ta med dig både simkläder och en extra handduk. Då kan du helt enkelt se hur de andra gör och göra likadant.
Men om du själv inte känner dig bekväm med att visa dig naken i bastun så måste du inte heller göra det. Din kropp är din egen och det är bara du som har rätt att bestämma över den. Jag tror inte att du behöver oroa dig över att få stånd i bastun. Men om det stressar dig så kan det vara en god idé att ta handduken med dig i bastun. Hoppas att det blir en rolig kväll. Kram, Tessi. Ah, tack Tessi. Så ska jag göra. Om alla är olika i utvecklingen så kanske de andra också är för upptagna att fundera på sig själva för att bry sig i hur jag ser ut. Det känns bättre nu när jag har pratat med någon. Kanske är någon för dit i alla fall. Vilken kul kväll det blev. Det var alla jättetrevliga. Jag vet nog i efterhand inte ens varför jag var så nervös. Alla hade ju handduk kring sig och det var ingen större grej med det. Jag är glad att jag frågade Isabella om råd istället för att lämna hemma och grubbla. Nu har jag med folk att hänga med i skolan. Dessutom hade Delina, ja, den rödhåriga tjejen heter så, mig på Snapchat.